gör det inte på det sättet. Det blir inte flytta hem i år. Nej, inte i år. Antagligen inte. Jag har kommit på det hemma. Nej men, vad tror du väger? Inclusive. Kostnad noll. Billån. Städning och allting ingår i noll kronor. Ja. Det såg bra. Det är när mamma inte orkar att se när kackelackorna börjar väsa i hörnet. Du har inte pengar. Youtube. Jag försökte bara för kul skull. Ja, det är nog bara äta det. Så det vill jag bara av. Då är det att få det gjort. Lite mer, men jag pluggar nog 2 år till sen. Jag pluggar 2 år till sen. Jag vill göra en magisterexamen. Ja, men någon gång måste du flytta med. Jag kan ju lika nästan 2 till, tycker jag. Hör du, Jocke? Någon gång måste du flytta med. Jag skojar bara. Det är när Albiona har fått jobb. Jocke får veckopeng. Har du ärvt efter en fia eller? Man klirar, ja längre, man klirar. Jocke, kan inte jag få några druvor? Det är mer själv. Det finns ju inget, det finns länge mer än godkänt av det. Klarar det, klarar det inte. Hoppas det är man inte blir för lata. Jag tror jag har 3 år till. Jo, det är det. Kan du funka? Kan du göra 1 år och så faller upp 1 år sen? Det funkar på något speciellt. Jag vet inte riktigt hur det funkar. Om det går, ja. Man kan ta sabbatsår och sånt emellan och hoppa på direkt. Jag vet inte riktigt hur det funkar. Alltså, det är ju massa olika kurser egentligen. Så